Yes. Välkommen tillbaks. 22 sessionen. Jag tänkte det var läge här att ha lite eftersnack och lite avstämning. Och framförallt så får jag chans att äntligen skriva upp den här recensionen av Twilight som jag long overdue. Nu har man lite spelpass i ryggen som man tycker till om. Lagom tills expansionen kommer ut, har jag hört. Jag tänkte att vi skulle gå igenom lite ett antal punkter. Behandla lite snabbt det praktiska, hur vi har arrangerat det här verktyget och systemet, för att sen gå över till världsbilden och vad vi gjort i spelet. Om vi tar bara en snabb sammanfattning av er själva och er karaktär, någon mening eller sånt där. Frank Isaksson. Jag spelar Dirtman, en övervintrad amerikansk flygofficer som har kommit till den här platsen för att han var väl det sista man kunde slänga in innan man förlorade, tror jag. Mm. Han har hemlängtan, drömmer om att inte behöva ta ansvar och att flyga och visa sin familj att han minsann duger som en officer. Hej, Victor Lorén spelar Trigger Henry, ytterligare en amerikan som vandrar omkring i svenska landskapet och försöker kasta ut ryssarna. Ja, det är väl typ så långt han kommer. Patrik Bengtsson, jag spelar Drew, en CIA-agent på hemligt uppdrag som blev räddad av gruppen och har kastats in i de här galna äventyren. Har påverkats på flera sätt av allt som har hänt, av både galenskap och familjekänsla. Och vem vet vart framtiden tar oss. Hej. En ny gamer. En ny gamer, ja. Det här är min familjar. Godnatt. Godnatt. Hej då. Hej då. Nej! Tappa fokuset där lite. Theresia Judensten spelar Jane. Jag glömt av vad hon heter i efternamn. Weiner. Kallas för Weiner, ja, utav gruppen. Hon är en britt som gillar inte att arbeta, men gillar att mucka gräl. Skyr liksom inte från en fight. Hon har ju räddat livet på gruppmedlemmarna om och om igen. Och det är väl säkert därför hon får vara kvar. Annars har hon nog blivit utslängd illa kvickt, för hon gillar att klaga. Men hon är ganska cool och populär. Många har frågat chansen på henne. Hon hittade en... Vi skulle vara ärliga nu. Ja. Ja, då var jag klar. Jag heter Andreas Alfinsson och jag spelar Karl Stålhandske som i gruppen tydligen kallas Boy Scout. Jag är det senaste tillskottet till grupperingen och är en stackars svensk hemvärns man som har följt med det här glada gänget i ett tappert försök att försöka befria Sverige från alla invaderade stormakter. Mm. Yes. Mm. Jag tycker ändå det slutat med en riktigt härlig gruppdynamik. Jag tycker ni matchar varandra rätt väl, de karaktärerna som finns, och kompletterar varandra. Jag presterar själv innan först. Daniel, nu spelledare första gången på jättelänge. Jag själv tycker jag har haft en väldigt knackig och ringrostig start, eftersom det var ju säkert 20 år sedan jag spelade sist eller något sånt där liknande. Ja, om man inte räknar in liven. Så det var helt ny upplevelse för mig. Framförallt spelleda på Virtual Tabletop. Mistakes var med och många lärdomar på vägen. Skulle vilja ha era lite erfarenheter hur det är att spela över virtuellt. Har ni erfarenhet sedan tidigare och hur har det fungerat med Foundry? Men jag har spelat online innan.
Har ganska goda erfarenheter av det. Tycker att det skiljer sig lite från att spela rollspel i rum. Dels luktar det mindre svett, vilket är jättepositivt. Men det blir väldigt teknikfokuserat, vilket stör immersionen ganska ofta. Men funkar. Så tycker jag inte om uppskjutna möten heller. Man ska hålla tiden. Nej, detta är första kampanjen jag har kört online. Jag tycker det är väldigt lätt att mycket lätt att prata över varandra när man kör online än vad man har när man kör vid bord. Mycket lättare att höra vad folk säger ibland då. Men annars är det bra. Ja, jag har väl bara delvis, alltså halvt som halvt kört lite innan när man har haft andra spelgrupper där spelare har varit långt borta och då har de varit med digitalt. Men efter Twilight så blev det ju, eller det är ju efter, vi håller fortfarande på. Det har ju, efter att vi började med Twilight så har det blivit att vi har börjat köra mer grupper som är rakt av fullt ut på online och jag tycker det funkar bra. Jag håller dock med om en del av sakerna som de andra har sagt här, men det jag gillar är väl att du har teknikens hjälpmedel med kartor och kan visualisera encounters på ett helt annat sätt. Så. Nej, jag hade inte spelat så mycket digitalt rollspel innan, så det här var lite första gången så här, i den här utsträckningen. Ja, men som föregångare personer har sagt, föregående, inte föregångare, vi håller fortfarande på att spela, är att tekniken eller att kan ibland göra avbrott och att man får vänta lite på sin tur. Eller det kan vara svårt liksom att... Ja, men man sitter där med världens roligaste punchline men man får liksom inte fram den för att man vill liksom inte bli för mycket prat och sånt. Så det är mycket punchline som tyvärr gått förlorade. Jag beklagar. Men... Ja. Och då har klarat av det. Ja, det är väl första gången jag kör digitalt också. Min upplevelse är lite delat det här. Det är svårt att ha ett flöde som involverar flera personer samtidigt, utan det är väldigt mycket mer, hur säger man, halvduplex, att det är bara en kommunikation i taget som fungerar. Det går inte att smidigt splitta gruppen, speciellt inte om man ska spela in det på toppen av det och köra separata sessioner, även om det hade funkat väldigt bra med 2 spelledare. Exempelvis så är det sådär svårare. Sen tycker jag tekniken är hyfsat smidig om man tycker om att använda kartor och liknande. Jag är väl lite på Franks spår där med Mindsight Theater, blir knepigare när man har så mycket teknik och måste hålla koll på videoinspelningar och kameror och allas reaktioner. Det blir liksom inte riktigt kontakt med de andra spelarna på samma sätt heller. Så man blir lite mer distant. Det är väl nackdelarna, men det finns fördelar. Till exempel att man kan spela med människor som bor långt härifrån i en liten håla som vättervinden blåser ner och fryser till döds när man själv befinner sig på varmare platser. Så vi kan få en fråga vad ni tänker om systemet, alltså det själva grundsystemet, rollspelsystemet med tärningar och sånt. Det ni upplevt, för det är lite svårt att märka det bakom Foundry hur mekaniken är, men ni ser ju tärningsslag och sånt och hur ni levlar upp bland annat och hur ni har skapat karaktärerna och genererat dem från grunden med karaktärsplanen och hur det hänger samman med fria ligans tidigare och nollsystem och sånt om ni märkte. Jag vill kunna ha en genomgång med det. Fördelar och nackdelar om ni kan lista några. Ja, men jag tycker att fördelen med tekniken, även om jag sa att teknik kan vara ett hinder, men i det här fallet så är det ju väldigt bra för jag som är ganska teknikointresserad får ju allting servat åt mig. För att systemet har gjort att vi inte har behövt analysera systemet någonting.
Det enda man märker egentligen är ju att det är... Ja, men det är ett system för att röra sig som jag tycker är onödigt komplicerat. Alltså det här inbyggda rörelsesystemet och det här när man ska ut och jaga. Liksom, att man först ska... Alltså vissa delar av systemet är skitkomplicerade, superavancerade. Och andra saker verkar rätt så simpla, alltså traditionella. Den obalansen har jag lite svårt att förlika mig med. Liksom, att det är så in i helvete nördigt ena stunden och tillåtande andra. Sen jämfört med andra fria ligan-spel, de är ju ofta byggda enligt den här fria ligans motor för att det ska vara enkelt. Man ska liksom ha förståelse med en tärningspool. Vad det är. Jag har ett vapen, det har så här mycket skada, jag har så här mycket egenskaper. Tärningarna symboliserar det och hjälper en förstå vad det är som händer och det blir ett stöd i berättandet. Det känner jag inte här. Om det beror på att vi använder Foundry eller om det beror på att den här sortens tärningspool inte är lika representativ, det kan jag inte svara på. Men det saknar jag faktiskt det där. Men settingen är bra tycker jag. Gillar den skarpt. Jag tycker det har varit jätteroligt att spela i den här settingen. Så även om jag fortfarande är lite osäker på vad som faktiskt hände precis innan vi hamnade här. Jag blir förvånad varje gång du rättar oss och säger men ni har varit här i 2 år. Va? 2 år? Jag tror det var i 3 veckor liksom. Så. Och sen tyckte jag jättemycket om bakgrundssystemet där vi slog fram våra karaktärer. Det är jag riktigt förtjust i. Att man får en känsla. Alltså, det var ett bra sätt att få en känsla för vad ens karaktär är för någonting. Nackdelen var, nu hade jag tur när jag byggde min karaktär för jag hade en idé vad jag ville spela ungefär. Systemet lät mig, men det hade mycket väl kunnat stjälpa mig på den vägen så jag hade varit tvungen att bygga ett helt annat koncept. Men jag hade tur med tärningarna där. Nej, jag tycker systemet är bra. Jag har suttit och läst en hel del utanför det vi spelar här nu och sådär. Smidiga karaktärer, systemet är ganska, tycker jag, i alla fall lätt att förstå. Inte onödigt komplicerat. Jag tycker det kan vara lite oflexibelt i Foundry. Då allting är färdiguträknat. Om man ska behöver jag slag på andra sätt än det som är standard. Det är väl ändå så. Settingen gillar jag. Tycker den är bra. Ja, det var typ det. Ja, jag gillar karaktärsskaparsystemet. Man kan se att de har fått inspiration där från en del äldre spel som man har spelat tidigare. Och det, jag gillar det. Jag gillar settingen, jag gillar världen de har byggt upp. Systemet är ju som har nämnts tidigare här, det är enkelt, det är smidigt, det ska fungera fort. Nackdelen som jag kan se det är väl att endgame-mässigt sett så finns det stora brister. Det går rätt, det beror ju givetvis på spelgruppen och spelledaren, men det tycks för all del gå rätt fort tills man har nått en nivå där det är svårt att utvecklas vidare. Och det är väl lite så med de flesta av fria ligans spel att efter ett tag blir det svårt att få en utvecklingskurva eller vad man ska säga. Men ja, bra setting som sagt och många roliga saker. Jag gillar ju att spela spel på easy mode. Jag har lite Icarus-syndromet. Jag liksom vill avancera fort och bli bäst. Så att jag har inga problem med det. Jag gillar ju så här Hero Quest och brädspel och sånt. Och jag tycker man får en kombinerad känsla av rollspel och brädspel när man har Foundry.
Och få pilla lite med karta och liksom, men ja, en kombination där som jag tycker är lite roligt och som jag tycker då kan kompensera upp att man sitter och spelar digitalt och kanske inte alltid har talutrymme och väntar lite liksom, eller så. Finns det någonting att pilla med? Hade vi inte haft ett Foundry istället haft en bok så hade det känts lite för avancerat för mig. Då hade det varit normal mood och jag gillar ju som sagt easy mood. Så jag gillar att det finns knappar att trycka på. Det är lite så här barndomsminne med gadget. Man gillar knappar att trycka på. Det kan man göra i Foundry liksom och så händer det grejer. Men själva det som Fria Ligan gjort, grundsystemet. Ja, men jag har ju spelat Coriolis och det är ju väldigt likt där. Jag tycker det var lite roligt att slå fram min karaktär, men jag är egentligen sån som tycker att det ska vara fritt att välja vad jag vill spela. Jag kan känna att min inspiration blir lite kvävd ifall om jag slår fram någonting som jag inte alls har satt mig in och känt mig sugen på att spela. Och då kan jag tycka att tvingande system är lite tråkigt. Men det var ju lite roligt när man visste att man ska testa på lite nytt och sånt där. Men i långa kampanjer brukar jag föredra det andra. Och jag gillar att det är enkelt. Inte för mycket färdigheter eller så, utan det är mycket som ingår i samma färdigheter. Och världen, ja, jag är inte så mycket för det militäriska och det är ju jättemycket med vapen. Alltså jag gillar ju att man får loot, man får massa vapen, tycker jag är kul. Och spara i väskan, men det är liksom... Den roligaste rollspelsbiten i Twilight, det var ju när det kom de här... Ja, men vi säger fornnordiska väsen och så visade det sig att det inte ens en gång ingick i Twilight utan var något Daniel hittat på själv. Ja. Men det visar väl på att man kan vara lite flexibel i rollspelsvärlden. Jag har egentligen inte förstått frågan så jag vet inte om jag svarar. Du svarar jättemycket, det är mycket bra klippmaterial här. Du har inte förstått frågan och du har inte svarat på. Du har inte förstått spelet och du vet inte vilka vi är. Och... Jag skulle logga in för att spela Hero Quest. Ja, vad ska man säga? Jag tror ju att en hel del hjälps ut av motorn här för att som Frank är inne på i de här övriga spelen så är det ett gäng T6-or. Här är det plus minus som ska uppgradera tärningar och -3 är väldigt lätt att föra in digitalt för att den räknar ut då att men ska du själv sitta med en D12 och en D10 och så -3 och ska den sänkas, sen ska den sänkas, sen ska den sänkas. Det är inte riktigt lika, vad ska man säga? Intuitivt, precis. Ja, det har man inte märkt själva hur det är att mäckla med den fysiskt. Det är en sån här bit som jag tror är mer komplicerad när man faktiskt spelar i verkligheten för att minusar och sånt där, det spelar inte in. Sen så hade jag en lång utläggning över någonting förra gången vi gjorde det här, men tyvärr så har jag inte spelat så mycket på senaste så att jag kommer inte ihåg de bitarna. Jag däremot är inte sådär jätteförtjust heller i en slumpmässig karaktärsgeneration. Speciellt inte en som på med rätt stor spridning avgör hur bra din karaktär är. Speciellt med attribut som du aldrig kan öka upp. Eller som dessutom kan bli minskade sen under karaktärsgenerationen. Lite slump så här och lite hjälp på vägen och händelser som man inte förutspådde som man inte gör samma karaktär en gång till. Det är bra, men någonstans så blir det... vissa moment kanske inte ska slumpas. Nej. Utan... Jag vet, har du något mer att tillägga där? Alltså jag hade ju jättebra utläggning förra gången vill jag minnas. Det var nog den bästa recensionen som någonsin har gjorts i det här spelet. Men någon slarvade på inspelningen. Ja. Du kan fundera lite på det. Vi har med sådana här spelledarforum för det här. Och det är nog ett av de mest frekventa där diskussionerna. Att det kommer att göra ifall vi gör fler karaktärer någon annan gång sen. Att man moddar i alla fall slumpgrejen där när man skapar karaktärer. För annars gillar jag överlag grej att man genererar karaktären och väljer olika yrken och sådana saker. Men att det kan stå så hårt att vissa karaktärer bara kan få ett slag med levlingar
och andra får en hel drös. Plus att det är så randomiserat vilka specialiteter de får. Jag förlikade mig med det när jag intalade mig att det här var en one-shot. För då tänkte jag, okej, till one-shot är det gött att få en relativt slumpad karaktär. Även om jag hade en idé vad jag ville spela lite karaktäristiskt. Men till en kampanj vill inte jag vara så här bunden som det här karaktärssystemet var. Du har väl också det att du kan få 6 egenskapspoäng som inte går att höja ifall du slår bra på första slaget du gör, eller 2. Så du får en jättestor disparitet mellan karaktärer. Och det kanske är bra också, men samtidigt det blir lite så här... Eller värre att du bara slår sänkningar sen på de kommande grejerna. Men det kan vara lite kul att få lite slumpmässiga grejer också för all del. Alltså det stör mig inte supermycket egentligen. Ja, men någon liten så här slumpmässig grej eller hit och dit så här, men kanske liksom inte, jag vill spela asgrym på det här och sen så slumpar jag fram och blir jättekass på den egenskapen som är mixad till det jag vill vara grym på. Då scratchar det och sen sitter jag och slår tills jag känner mig nöjd. Där! Snake Sixes eller vad det är. Där blev det bra. Double A. Jag kommer ihåg något spel. Eller ja, du kanske inte var färdig först. For some A. Okej, nu är jag klar. Jag kommer ihåg något spel som jag spelade på 80-talet någon gång som också var så här slumpmässigt där om det var Traveler eller om det var något annat, jag minns inte, men där man kunde få ett event där man dog under sin karaktärsskapande process. Det är nog RuneQuest, va? Traveler. Ja, det kanske. Ja, det är flera som har haft det. Ja, Traveler var ju ökänt för det. Du slog ju survival varje period. Så var bara dog du splatt. Ja, och så fick man... Framförallt så här karaktärsgenereringen som tagit så lång tid att göra och sen inbegriper att man har dött innan man börjar spela. Fördelen var att det gick rätt snabbt att göra det. Du slog bara på några tabeller och sen så... Ja, precis. Det finns säkert en slumpgenerator till det här också. Finns ju lite mutanter de andra spelen, så det är bara... Ja, jag har hittat. Ja, det finns det bumpen. Hittat online-generatorer för karaktärer. Och egentligen, om man ska vara ärlig, så kanske med ett sånt grundsystem för att göra karaktärer så kanske man lika gärna hade kunnat använda en slumpgenerator. Förutom att man faktiskt lär känna sin karaktär. Alltså det är det enda fördelen tycker jag med det här systemet. Det är att man lär känna dess bakgrund. Man får en förståelse för dess bakgrund. För ibland missar man ju det i rollspel. Framförallt om man kör one-shots. Då har man bara en karaktäryp som man... en karaktäryp som man liksom formar plats. Liksom. Men du säger den enda fördelen, men jag tycker det är en väldigt stor fördel. Det är väl det jag skulle vilja ha kvar och bygga vidare på i så fall. Det är väl det som är den stora fördelen med Life Path-system generellt. Att du bygger upp karaktären antingen framifrån eller bakifrån, men du har en väg från barnsben till vuxen. Så du får lite mer kött på benen. Men man hade kunnat göra lite mer så att man har ett fast antal poäng att välja på, så att man inte... Man har kunnat göra på många olika sätt. Man har kunnat ha ett slumpsystem vid sidan av, för det finns människor som älskar att bara slumpa och se vad som händer. Kombinera. Alltså, antingen vill ha det ena eller det andra, det är lite så här. Men jag gillar det med Life Path-grejerna. Jag sa att alla spel ska ha ett lifeboard som Fallen Rise hade. Det var nice. Jag ville bara anknyta på en sak till som inte tog så mycket förra gången. Det här med, det var ett par som sa att världen var det positiva med det här. Att settingen, jag ser det mer som en sandbox. För jag tycker inte det finns egentligen så mycket världsbyggande mer fram till en viss punkt där man börjar. Jag vet inte, Victor och Andreas har jag läst lite, jag tror Patrik också. Det är inte så mycket metaplott och story i världen efter. Gode gud för det. Det är det jag saknar. Det finns väl jättemycket metaplott runt omkring redan som etablerat, men sedan så får ju varje spelpass avgöra vad som händer framåt. Det hade kanske varit nice med lite såna här, inslag att den här och den här saken gör det här i den här regionen. Det här kan hända då. Den typen av övergripande 25-30 uppslag av.
det finns en handfull platser det händer saker i. Men det här, de hintar om att det finns en Project Reset som de inte beskriver egentligen vad det är för någonting. Ja, Men vad jag menar när jag sa att jag tycker om settingen, det är väl att jag tycker om... jag menar, vi är uppväxta under kalla kriget. Alla barn på den tiden funderar på vad skulle hända om det blev krig. Liksom. Och vi har simulerat det. Men så, på något sätt, man har sett krigsfilmer. Men vad händer om man själv är flykting? Liksom det här med att uppleva svenskar som är under stress, utsatta barn i krigssituationer. Alltså, sådana där händelser har jag inte varit med riktigt och simulerat i rollspel tidigare i något scenario. Det är det man ofta glömmer bort när man spelar rollspel, det här smutsiga. Och det har det här systemet hjälpt mig att uppleva och det uppskattar jag. Det är nog för att vi blir lite äldre också, tänker jag. Jag har spelat det här när jag gick i gymnasiet och då var det mycket mer pang, det kan jag säga. Men sen så finns det, som du säger, ändå en del spelmekaniker så jag antar att Fria Ligan lagt in som de här moraliska aspekterna när man avrättar folk som jag ändå tyckt allt bra in. Och att spela lite mer på de etiska dilemmana. Nej, men jag hade en bild som Frank var inne på lite i början, nästan one shot eller i alla fall ett få shot. Att det skulle vara ett kortare scenario. Det är i oktober eller november förra året började skissa på att vara samma lite så här ockulta element. Vad jag befarade när man läste lite om Twilight 2000 att det skulle vara rätt platt och militärfokuserad postapokalyps. Framförallt grundboken som inte hade så mycket mer egentlig metaplott. Bara mer än ett fåtal separata scenariosajter och alla som hade beskrivit och pratat om det hade bara egentligen kört så här korta exkursioner med SWAT-teamsaktiga så här attackstyrkor och köra olika militära uppdrag. Och det var inte jag så intresserad av redan då. Och kanske mindre intresserad efter kriget hade börjat på riktigt. Men redan förra året, jag minns att jag tog upp grejen på redaktionsforumet också. Att vad man, om man ska få in något ockult moment, vad man skulle ta, det skulle passa med zombies eller vad som skulle matcha, så bara ni var intresserade av att spela. Men sen så bara körde jag mitt eget race för att jag fick egentligen vettiga svar på det hela. För dels så visade det sig att det fanns egentligen mycket mer att bygga på än vad jag trodde från början. Med moraliska konflikter i systemet i sig och hexcrawlingen och downtime-handlingarna, så fanns det ändå mekanik för det som var mellan striderna. Ganska väl utbyggt. Och dels så underskattar alltid jag i alla fall som spelledare hur lång tid det tar för spelare att börja nysta i trådar och komma vidare i plotter. Det är mycket distraktionsmoment och många viskningslekar som vi brukar kalla det för. Liksom att när man för vidare någonting så blir det en helt annat nästa led till nästa spelare. Och det är egentligen lite roligt att spela på att ni får tro på det och se vad det leder. Och sen vill jag inte knuffa er för mycket i den ockulta riktningen överhuvudtaget de första 10-tal spelpassen, utan det var ju roligt att se utforska sandboxvärlden och även för mig utforska och se vad spelsystemet kunde erbjuda. I er takt vad ni var ute efter och med random encounters och sånt. Och se vad det kunde. Jag hade planterat en första plottråd, så är väldigt klassiskt nästan rälsbullsaktig så här plottråd i väskan eller mappen jag fick med sig i första encountern i första spelpasset. Men sen glömde ni bort det i 10 spelpass tror jag det var. Tills det var någon som hände lite, vi har det här pappret, eller jag fick påminna flera gånger tror jag. Men utöver det här så började jag också inse mer hur lägligt det ändå var att fokusera på det ockulta i den plotten som jag hade skrivit själv, som var egentligen bara väldigt rudimentär. Det var egentligen bara för ett scenario, ett spelträff från början. Ju mer kriget bröt ut. Och vi tog en paus också där redan efter första eller andra avsnittet. Vi började den 8 februari kollade jag upp. Och det var inte många veckor efter det som vi tog en paus och så körde vi vidare. Och sen
tyckte jag det var lägligt att föra in mer och mer av den ockulta och deviera mer och mer från den vanliga postapokalypsen med ryssar eller sovjeter. För att det kändes inte riktigt, det kändes lite magstarkt i den världsbilden som ändå var verklig utanför dörren. Hur upplevde ni själva det var att rollspela en postapokalyps med ett krig med Sovjet samtidigt som det var ett brinnande krig i Ukraina? Hur upplevde ni det? Det är just det här med att vi har ryssar som fiende och så vidare. Det var liksom inte så viktigt. Det var liksom lite utanför så här liksom att gruppen och det vi gjorde och var mer viktigare och tydligare. Ut mig. Jag inser just nu att jag inte hade på ert ljud. Fram tills nu. Ja, Yay! men det blir, ja, ska vi ta om eller ska vi säga något mer om det här kriget, hur det var att spela under kriget? Ja, men det kändes som alltså jag vet att när jag blev inbjuden då var det ju lite sådär, ja, fast eftersom hej, vill du vara med och rollspela så här? Ja, men fine, det låter kul. Ja, vi ska spela den här kriggrejen. Tydligare. Ja, men det kändes som alltså jag vet att när jag blev inbjuden då var det ju lite sådär, ja, fast eftersom hej, vill du vara med och rollspela så här? Ja, men fine, det låter kul. Ja, vi ska spela den här kriggrejen. Och det blev lite awkward för nu är det ju krig i Ukraina. Så vi streamar inte, utan vi spelar in det istället. Okay. Just så gjorde vi i början, ja, just det. Och då kändes det som det blev lite hysch ett tag. Vi körde väl 2 avsnitt live, va? Och sen så pausade vi då. Och körde bara inspelning. 3-4 gånger. Eller något. Ja. Hur upplevde ni handlingen då? Om man tar det. Vad var det häftigaste och det sämsta? Och vad var lyckat, vad var mindre lyckat? Jag gillar plot-twisten mot slutet. När Ni vaknade upp i Tivoli. Ja, precis. När vi inte är ute och springer i naturen längre utan vi sitter i en bunker. Jag tyckte den scenen med McDonalds när de kom med en orkester och det blev fest och brände upp en grill och hela den grejen tyckte jag var... Och jag blev general! Jag blev general, alla fick medaljer och man insåg ju att någonting stämmer ju inte, men det blev en väldigt rolig Vadå? scen. Jag är general! Därför är det på riktigt. Nej, men det tar jag med mig. För det börjar just det där när du liksom med McDonalds-känslan och man tog upp riktiga minnen och inkorporerade dem in liksom i spelet. Och... Ja, där hade vi nästan lite problem med att stanna i spel. För alla började prata om hur McDonalds såg ut i Jönköping på 90-talet. Ja, det är där vi har våra minnen. Men, ja. Men då kände jag, då fick man mer feeling för karaktärerna som var på ett annat sätt än vad vi har haft tidigare spelningar. Där var det lite mer avslappnat in på djupet och ett annat fokus i gruppen fast i relation med folk man faktiskt kunde prata med. Annars när man säger, vi har träffat sovjetare, vi skjuter, vi har träffat allianser eller NATO eller amerikanare, men det var bara snabb överläggning och sen direkt attack på någonting. Och här var det verkligen, här fick vi verkligen ner och... Fast vi har flera sådana, alltså den här sessionen, alla var helt traumatiserade och vi tröstade varann och du tröstade oss och sådär. Den minns jag också som en sån där stark, alltså vi spenderade rätt länge med att bara liksom prata och hålla om varann liksom. Och likadant, och det var nog mer sån här sektion där vi satt, men det var vi badplatser där vi hade vi också downtime en hel session liksom, så det tycker jag nog vi har liksom låtit oss dela med oss av varandra liksom, och vi har inte haft för bråttom fram jämt liksom. Och i början hade vi i början var det väldigt mycket så här, vi ska åka en zon och vi slog 40 000 tärningar så där
Sen lugnade vi ner oss lite med det och spelade oss fram lite mer. Det var inte riktigt lika hardcore. Och vi lärde oss reglerna så vi behövde liksom inte uppehålla så länge kring reglerna. Så det gick lite fortare på slutet. Mm. Men det jag reagerade på var väl kanske när vi mitt i kampanjen började träffa på massa trolljägare och sådär. Där var jag lite så här splittrad. Liksom. Ja, men hallå, jag spelar ett krigsspel här nu. Vad händer liksom? Vi kom till den här kyrkan och det var någon sekt där som började göra massa övernaturliga grejer. Fick psykos. Okej, det är stridsgas eller det är liksom, vi har fått en psykos liksom. Okej, det kunde förklara. Men sen började jag bli osäker på vad fan är det vi spelar egentligen? Är det inte är det inte ett världskrigsspel? Spelar vi kult nu liksom? Eller så? Jag var lite osäker på hur ni skulle ta det. Om ni skulle uppskatta. Men det var bara, alltså så här i efterhand har det varit jättebra liksom. Men då där var jag lite så här, vad är det han vill förmedla egentligen liksom? Falsk marknadsföring. Men jag tyckte det var en rolig överraskning. För det var liksom, jag tror till och med jag slog upp Twilight 2000 för att se om jag kunde läsa mig till. Har det några övernaturliga element? Så jag ville prata med Patrik när vi träffades om de här övernaturliga elementen. Vad var det för någonting och finns det med? Och jag försökte bara få grepp om det här Twilight. Och det är som då liksom vi får reda på att det som var typ bland det mest spännande som faktiskt genererar mycket spel i gruppen. Storytelling då alltså. Som vi så var det någonting som du själv har hittat på och som inte tillhörde själva rollspelet. Det var lite kul. För min del som kom in lite senare så har vi ju haft väldigt mycket pang-pang-sekvenser. Men det var väl en av dem där vi samarbetade rätt väl och Dirtman visade upp vilken kamikaze-typ han är. Men generellt sett när liksom saker klickar och man samarbetar och vi går framåt. Den senare episoden kändes lite som att vi hade low-tivoli. Ja, det blev lite för mycket. Så att det blev lite alla sprang och jagade saker snarare än att vi behöver ta oss ut härifrån snabbt. Nej, men vi måste kolla om det finns. Det här finns ett magasin. Är det någon som vill ha en fackla extra? Här ligger en väska! Ja, hallå! Här ligger en väska. Jag måste erkänna, jag känner lite ångest efter den för att jag är lite för dåligt förberedd. Jag hade förberett egentligen bara looten och ballmappen väldigt ingående. Den hade jag ritat själv. Det var den där ballmappen jag ritat själv. Den som är för bunkern. Men jag hade inte fyllt det med så mycket innehåll i vad ni skulle göra med när jag ritat de här salarna med matsalen och de olika grejerna. Jag tänker att det om det ska vara en dungeon. Hade det varit verkligheten, kulorna viner runt oss, det springer kommunister överallt och skjuter på oss. Det sticker upp ett trollhuvud ur en grop. Vi har en övernaturlig unge som liksom försöker prata med oss. Och när jag fick panik och sprang där, alltså vi skötte inte det spelmässigt så bra att vi började lota järnet. Liksom. Nej, men jag skulle vi borde ha legat och skallrat i ett hörn. Liksom. Ja, men jag skulle ju styra upp det också för att ni skulle inte få trans och bara gå runt. Medan de håller på och strider så går ni runt och tar god ro och lotar. Det hade man ju kunnat styra upp spelmässigt på något sätt, klart. Men det blir väldigt konstig dramaturgi där i hela i bunkern. Jag tycker det var en av de roligaste spelningarna. Det var mycket loot. Jag tycker det är askat, det är så avslappnat, lite mindfulness och bara, här är det en man kan trycka på så här, ett rum här, vad finns här och spinna vidare medan folk skjuter ihjäl varandra. Du har spelat för lite Diablo, det har du. Ja, kanske lite skadad på vissa sätt, men alltså någon gång så där tycker jag inte gör så mycket. Det får ju också liksom. Ja, men alltså jag tänker att någonstans så får man känna sig lite som kungen på täppan där. Att nej, men nu har det vänt lite. Nu så är det den materialistiska, kapitalistiska världen så bara fasken, kaching här nu har jag har vunnit spelet liksom. Jag har vunnit världen, jag har vunnit kriget, jag har vunnit allt.
Fast varje gång det har varit så har vi ju drömt eller haft en psykos. Liksom. Ja, men det kändes en gång när du lyckades jättebra skjuta saker. Liksom, ja, just det. Du var som Vampire Slayer, liksom Buffy. Då visade det sig att du massakrerade en hel kyrka med civila. Liksom. Ja. Men det var en lycklig slump. Varje gång vi lyckades med saker så tänkte jag, vad är det vi gör nu egentligen? Liksom? Där sa jag verkligen yes som spelledare. Att det verkligen gick i den fällan där och att det blev så... Det tycker jag var inte där inne. Jag hade försökt hjälpa dem. Jag fattade ju inte på riktigt heller så här. Och jag sa, ja men jag skjuter ett skott. Och så tog Daniel hand om det. Och så plötsligt läste 17 skott. Bara, vad fan? Jag sköt ju bara en gång. Jag gjorde inget så här. Jag har suttit och grubblat på det jättemycket. Jag fattade liksom ingenting. Och vad som hände tills lite senare då det förklarades. Så vi bara såg den här överläggningen. Det är väl barn och sådär där? Ja, det var ju barn där. Alla utom en stackare. Och jag bara kände, men det här... Jag försökte få med mig sen. Ja, vi bara... Med mig, jag är en trevlig kille. Ja, och jag... Så här, det här är jättesvårt att spela på. Jag vet inte hur jag ska spela på det här. För det är så fast jag tyckte det var roligt. För efter det så spelade vi lite på det där traumat som jag var inne på innan. Att liksom, jag nog hade hoppats att vi skulle locka fram med det här mörkret som blir... Som jag inbillar mig blir i ett krig. Liksom. Men vi är så utsatta som vi är och gör sådana saker. Alltså som den här gången när jag bara... Henry knäpp honom och du bara drar ett skott och jag bara, shit, han gjorde det liksom. Mot en civil som kom och tiggde mat liksom. Visst, han såg lite skabbig ut så, men jag trodde nog aldrig att du skulle utan att tveka bara skjuta. Och där, alltså det där följde ju med oss några träffar där vi faktiskt, shit, han gjorde det och vem var det som var egentligen ansvarig för det beslutet liksom. Vi fick ju lite moraliska diskussioner där liksom. Och sånt älskar jag när man går in på skinnet på varandra liksom. När man alltså inte för att så split i varandra som spelare utan där man utforskar liksom positiva aspekter liksom när man jag håller med dig till fullo. Oftast när man spelar rollspel så är de bästa spelpassen när man egentligen inte gör så mycket utan diskuterar händelser eller ja. Det reguljära livet flyter på. Mm. Och där är ju tyvärr virtuellt lite av ett problem för att det brukar vara svårt att diskutera 6 personer samtidigt. Mm. Det var därför jag fick så starka intryck av det här när vi bröt ihop. Var det du och jag, Snike, som bröt ihop och Weiner? Ja, det var alla 3. Weiner körde peppkalas under en gran i sängen. Ja, det var ni flydde ifrån den här byn där. Och sen så var det så härligt för ni började ifrågasätta lite själv. Vänta lite, vad var det här som hände? Var det vi såg? Vad är det vi gjort egentligen redan innan ni kom tillbaks? Och så gick vi så tillbaka. Det sammanförde massakrerar ni dem? Alltså vi skulle inte gå tillbaka. Det var det jag inte fattade. För jag hade ju sagt det. Liksom. Men vi har en psykos. Det är kanske vi som är de onda. Vi hade suttit där under granen och pratat om just det. Och sen kom vi tillbaka dit och ni bara boom, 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 boom. Och då tänkte jag faktiskt, det är inte karaktärerna som är korkade. Det är mina medspelare. Men de spelar väl amerikaner? Ja. Britt, men det är inte så mycket bättre. Men det var ändå härligt. Det blev ju ändå, vi pratade om att det kanske inte skulle spela så nattsvart som ni tänkte från början. Det har blivit lite mer och mer karikatyrer av personer har jag märkt under spelets gång. Även du, Darkman. Mm. Ni har spelat mer på vad ni tolkar som att britten och amerikanerna. Fördomarna kom fram lite. Ja. Ja, precis. Men sen tar det ju ett antal sessioner innan man hittar sin roll med och vi förstärker varandras karikatyrer också såklart. Sen hjälpte det ju inte när det kom en sån orkester. Bara bom, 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 du blir general. Liksom. Det var inte direkt så att man... Ja, nu går vi in i det här djupa karaktärstolkandet. Liksom. Ja, jag hade en sån här checklista på vad jag ville boosta från era bakgrundshistorier. Det var ju dels den där Aladdin-asken med för Weiler
och Dirtman. Så jag hade en plan att införa någon form av flygplansupplevelse för Dirtman till slut. På något tillfälle. Men ja. Han hade ju kissat på sig. Skulle ni vilja spela vidare? Ja. Definitivt. Ja. Får vi det? Snälla. Hur ska man beta av? Tala fram lite. Det finns ju massa nu som släpps med den här expansionen som faktiskt är plotter. Jag tänker så här, nu när vi ändå har spelat så här utspejsat, så tycker jag att man kan fortsätta vara i ovissheten. Du får kasta på oss precis vad du vill. Hade det varit så att vi hade liksom vant oss vid, men nu spelar vi hardcore, bara det som Fria Ligan släpper, officiella moduler. Det ska vara militärfetischism liksom. Så naturtroget som möjligt. Då hade vi nog kanske uppskattat den här diskussionen. Men jag tänker att nu har vi ändå, du har ruckat oss ur vår trygghet liksom, så att jag tänker att du kan få fortsätta med det. Kasta på oss all skit du hittar. Om du vill. Vill du fortsätta? Ja, vill du? Har du uppskattat vår närvaro? Har du haft roligt? Ja, jag har haft jätteroligt. Jag kommer tänka på det finns ju en grundmekanik vi inte gett oss på. Och det är ju basbyggandet de har. Ja, just det. Ja, precis. Det har ju inte varit tillfälle till det riktigt. Det är ju någonting som jag har uppskattat i andra Fria Ligan-spel som jag innan jag spelat Fria Ligan-spel inte har trott att det skulle vara roligt. Men det är ju nästan det jag uppskattat mest när jag har valt mig vid det. Jag hade velat spela Exodus i Foundry, Patrik. Det hade varit helt... Vi höll på basbygget. Vad är Exodus för någonting? Ja, det är Fallout. Fast det fick ju inte heta Fallout, så det heter Jaha. Väldigt lite äldre rollspel som vi körde innan. Okay. Men ja, det hade varit kul. Okej, jag måste fråga det. För sen, funkar det för NPCer som spelande NPCer som kom in? Jag tyckte det var jättekul. Ni nämnde i början att det var lite frustrerande att inte veta ifall ni fick vad ni kunde döda dem eller vad de förväntas vara med eller inte. Men vi hade första gången så blev det lite så här svårt så man inte visste riktigt hur man kunde förhålla sig till. För vi hade ju haft ganska hård attityd mot utom socknes innan liksom. Vi hade ju men vi sköt ju på en civil nästan början där vid och vi har ju haft rätt hårda konfrontationer. Och så helt plötsligt kommer in en man har ansikte som svarar till en. Och då vet man inte riktigt, kommer jag göra den här spelaren en otjänst genom att skjuta honom i huvudet eller så. Men sen när vi pratade klart om det liksom, och du lovade oss att säga om den här personen tänkte vara med i kampanjen eller inte. Då kändes det jättebra. Ja, lite förhållningsregler och så. Ja. Lite enklare kanske. Men jag ville ju gärna överraska också. Det var ju det hela den grejen. Ja. Att inte förvänta er. Det är väl någonting som det digitala mediet gör väldigt bra. För man kan ha en överraskning, surprise visit utan att man ska behöva koordinera ihop tider och allt på ett helt annat plan. För det är lättare att vara med. Och det är väl en jättefördel för det här mediumet faktiskt på det sättet. Vi spelare. Verkligen. Ja, och behöver inte längre så får Widen ta fram sin lilla tablettask. Det var så en hemsk sorti för trolljägaren. Widen är den där stora mördaren i gruppen. Alltså. Ja, det väntar vi inte. Ja. Det var Dirtmans order. Medic. Mengele. Någonting sa jag. Du får reda på det när du är igenom den. Dirtman är ju lite av en bully mest som har upptäckt att det var 3 personer runt omkring sig som faktiskt gör det han säger. Han hade lite problem med Winer, kanske 10 träffar eller någonting. Hon gjorde ju annat. Värst var väl när hon gick på toaletten när vi blev attackerade. Då var okej, ni blir attackerade, jag går på toaletten. Det kommer jag inte ens ihåg. När var det? Det var i huset. Det var de första spelplatserna jag var på.
Ja, det var när vi hittade Karl, ja. Så jag kom ut senare ur den ladan då för att Wine var tvungen. Wine glider ju väldigt mycket på att vara den enda personen med medical skills. Ja. Vi är fler som har lite första hjälpen. Så efter att ha varit rätt frikostig XP och sånt. Och ni har så gigantiskt mycket loot. Hur tycker vi? Jag tänker så här. När Ska vi kommer ut från bunkern nu. Ja. När vi kommer ut från bunkern nu. Då, alltså, för mig funkar inte logiken att våran bil är där. Så jag förstår inte varför bilen är där. Ska jag förklara? Ja, eller så hade det inte varit bättre för spelet om vi blev av med bilen här. Det kan vi ju bli inom en snar framtid. Eller att du bara tar den för oss och inte förklarar varför bilen stod där. För att då skulle vi ju få spela mera på, okej, nu är vi nakna och får gå hem liksom. För jag tror det är naturligt nu att vi försöker ta oss till trygghet som vi hade som originalplan. Jag har diskuterat med andra spelledare för Twilight 2000 hur man löser när man får lite för mycket vapen och ammunition och grejer. Och det många faller tillbaka på att då skalar man upp hoten istället. Och att ni blir ett måltala för att ni har så mycket prylar och det går rykten om och sådana saker, allt möjligt. Men då blir det mer dödligt å andra sidan också. Det finns ju jättenackdelar med den skadar upp hoten, men det ändå är så pass dödligt system, för det krävs egentligen mycket otur för det. Boy Scout vill leva. Boy Scout vill leva. Men tanken med att ni fick tillbaka bilen för att ni hade ändå löst det här, man får ju belöningen då. Det var ju belöningen för er. Kompensationen för att ni hjälpte dem med problemet. Ja, men det är nog att jag vet fortfarande inte när vi blev kidnappade, liksom, när vi blev plockade. Så jag är osäker på om det var i den här rökattacken eller om det var... jag har nog 3-4 ställen jag skulle kunna tänka mig att vi blev plockade på. Liksom. Ja, det kanske ni inte behöver veta heller. Nej, precis. Och därför blir det så här, eftersom jag inte vet hur vi kom dit eller vem som tog oss dit och under viktiga förhållanden, utan det är fortfarande lite mystiskt och Dirtman vill fortfarande inte tro på något övernaturligt, liksom, utan det är bara psykos i hans huvud. Så. Då är det så konstigt att våran bil står där liksom utanför. All packning behöver inte finnas kvar i bilen. Kan man köra kanske. Och det finns nog gott om tillfällen att bli av med den på också, kan jag tänka mig. Men jag tycker... Det är klart, ska vi bygga bas så är det ju bra att ha det här som grund. Liksom. Ja. Jo, det är sant. Och sen är det ju mycket... Jag vill inte bygga bas i trollnästet här. Det är mycket regler för liksom handel också, byteshandel med saker, för saker är värda ett visst belopp i alla de här akorna ni lagt undan och sånt. Men ja, jag tänkte jag tror det var Karl eller Dirtman som sa tidigare om att det hade varit mer logiskt med den här mekaniken om räkna kulor om det hade varit mindre ammunition i omlopp. Precis. Så det är nog min lärdom att man hade hållit ner ammunitionen rätt hårt. Så hade det känts mer behov av att faktiskt räkna kulorna och kanske inte. Jag tror ju mer på ett system där man har det helt, vad heter det, men lite... Abstrakt. Abstrakt, tack. Ja. Där man inte vet utan kulorna tar slut, för att eldstriden är ju ändå, man skjuter lite fram och tillbaka. Det är ju liksom inte sekund för sekund. Det får man nog införa det själv i så fall. För dels är inte Founder byggt, modulen byggt så. Nej. Men sen... Den håller ju reda på det. Och där är ju Foundry jättebra på det sättet. Ja. Du slipper den mekaniken. Men jag tror att vi har extremt mycket mer ammunition än vad du har givit oss. För att vid flera tillfällen så har ju, framförallt de första 5-10 träffarna, så strulade systemen. Och då sa du till oss att vi bara skulle generera ammunition. Och sen dessutom det här problemet som var när vi har flyttat saker mellan vårt eget inventory och det blir kopior av innan. Det blir kopior gång på gång. Så jag tror att vi har nog inte en 10:e så mycket utrustning som vi tror att vi har. Man får ju komma ihåg att sitta och delita hela tiden, för annars är det liksom dubbelt. Men jag införde en modul som tar hand om det nu så att det blir ingen kopia längre. Men man kan ju ta bort kopiorna som blivit sedan innan.
Men ammunitionssystemet i sig jag har inte så stora problem med det. Det är just det att mängden liksom. Det är ju smidigare kan. Jag tycker inte mitt har funkat. Jag har ju haft annan ammunition än er, men när jag kollar så tycks det inte ha dragit någonting. Och jag orkar inte gå tillbaka i chatten och kolla hur mycket ammunition har gått åt, så jag har blundat. Faktiskt, liksom. Jag tycker den har funkat helt fläckfritt, men jag har också kommit in senare. Men det drog ju mer än vad du hade räknat med vid ett tillfälle, tyckte du. Ja. 17 har dragit. Massakerna. Jo, men sen tror jag att det var ett ammunition som hette likadant, fast med typ en punkt emellan eller någonting så här. Och så har jag bara stått och tittat på den hela tiden, men den dras ju aldrig på, jag ju tänkt. Men jag har ett förslag, Daniel. Det är att du gör ett tidshopp för oss. För nu är det så länge som vi spelade, så vi har inte alls den pulsen som vi hade när vi kom ut här från bunkern. Jag tror det blir svårt att få det bra. Du gör ett tidshopp och så börjar med basbyggarspelet från början. Det hade ju varit spännande liksom, att vi är i början av en bas. Så har vi redan tradat iväg en del av... Ja, tradat iväg lite. Kanske till och med att vi kan bygga basen tillsammans enligt reglerna. Liksom, så vi får upptäcka det med. För jag antar att det här har man får samma basbyggarsystem som... Nej. Men ja... Man bygger det rollspel. Ja, det kan man göra. Men det finns mekanik för att bygga de olika delarna. Men det är inte samma mekanik som MUTANT. Det vore spännande att se den mekaniken eller uppleva den mekaniken som om vi vore nya spelare. Och här är det ju mycket mer granulärt på det sättet att ni faktiskt måste ha prylarna när ni bygger av och så. Mer bokstavligen. Sen har jag en annan tanke eller fundering. Nu är ju det här spelet väldigt dödligt, så det kanske inte är så länge man har kvar karaktären. Men jag upplever att min karaktär har blivit väldigt, väldigt bra på allting. Ja, det är det jag tänkte också. Extremt höga, så det kanske också hade varit bra att börja på ny kula. Ja, jag tror faktiskt det hade varit nyttigt. Även om ni, alltså jag tycker ju era karaktärer är störtsköna allihopa. Ja, men det skulle kunna vara att spela en alternativ grupp eller att den här gruppen har startat en bas och vi spelar nyanlända till den basen liksom. Ja. Så att du gör oss till SLPs. Ja, men det är möjlighet. Sen så går det ju... Det hade varit jätteroligt att se Daniel styra Weiner. Snacka om karikatyrerna. Det kan bli hur mycket roliga grejer som helst. Det är risk att det blir lite för mycket grisfarmar som i MUTANT där, annars är det är lite det jag har i baktanken. Om det är för mycket personer. Men ja, det är ju nytta av personer. Men de här kan ju ha ett eget äventyr och så har man en annan grupp som har ett annat äventyr annars också. Eller så kör vi till du har lyckats döda av oss. Det är helt fritt. Alltså även får man ha mycket skill så kan ju ett skott döda den, som sagt, i det här spelet. Det finns ju inga hitpoint overflow eller vad man ska säga. Så att... Nej. Jag tycker i alla fall att det här är en väldigt trevlig grupp att spela i, så jag kan tänka mig att fortsätta en lång kampanj liksom. Med eller utan Dirtman. Hur skulle det, om ni dör rätt omgående, om det är något riktigt dödligt hot, skulle det kännas jättejobbigt att slå fram en ny karaktär? Nej. Tror jag inte. Men hur svåra hot skulle man kunna ta? För de här karaktärerna behöver man skala upp rätt mycket. Så det är ju alltid det här problemet med en förlupen kula liksom. Ju mer kvalitativa motståndare, desto större chans är det att någon får en dubbelträff, gör en krit. Det är kvalitativa, för kvantitativa har ni haft väldigt många. Ja, kvalitativa, förlåt. Ja, men du sa kvalitativa. Det är bara för kvantitativa har ni haft väldigt mycket och er spelar det knappt någon roll. Kvantitativa blir ju lite läskigt för att Darkman har ju haft tur flera gånger och Trigger Henry. Vad menar du? Han är ju bra. Trigger Henry höll ju på att stryka med bara rakt av på en slumpkula liksom, för det var väl ingen prickskytt utan det var ju bara pang. Precis.
Det hade varit så... Ingen väst. Så att lika många kvalitativa så hade vi nog gått ner allihopa. Men är verkligen läkesystemet så bra? Eller? För det känns ibland som när jag blev skjuten i korridorerna precis på slutet. Jag gick ner på räkning. Jag skulle ju egentligen dö. Men det viktiga är att tänka på det som Andreas sa. Att hitpointsen är inte hitpoints. Det är inte hitpoints alls i det här systemet. Utan det är mer en... Tålighet. Ja, eller vad... Vakenhet. Vakenhet är det väl liksom mer. Men när man får max där så däckar man. Det kan vara att man har slagit i huvudet eller att man tappar andan eller vad som helst. Det är inget permanent skada. Permanenta skador är krittarna. Det är därför de inte hanterar blod överhuvudtaget egentligen regelmässigt. Utan det är allting krittar. Sånt är krittar. Resten är liksom icke-träffar eller vad man ska säga. Det kan vara vad som helst tills de har tittat på såret så vet man inte vad det är för någonting egentligen. Men fråga där. I andra fria ligaspel så när man misslyckas eller lyckas med någonting eller sådär, typ när man tar skada, så brukar ju spelaren få berätta vad som sker med en så att man sen kan rollspela vidare. Det har ju inte vi gjort i den här kampanjen nämnvärt. Nej, för här är nästan första systemet de beskriver i reglerna vad det är för någonting. Ja, just det. Ja, jag glömde det. Det är ju faktiskt detaljerat beskrivet. Ja. Men så länge jag kan sakna det. Det ger mig mer inlevelse. Ja, när det inte är krittat däremot så hade vi kunnat införa det. För att alla de här som inte blir krittade, det kan ni fylla ut. Och samma sak som alla gånger du kör på saker med bilen. Då får ni hjälpa till. Och varför blir det skada? Och varför tar ni skada när ni pushar och sådana saker? Fast det är slut med att köra på saker nu. För nu har jag maxat bilkörning. Ja, du börjar säga så, men ja. Det blir alltid. Varenda gång du första slaget så har bara gått åt helvete. Jag vet inte vad... Fast till Dirtmans favör. Jag kunde inte köra bil när vi startade den kampanjen. Jag har slagit magiska tärningar tills jag börjar få bra skills. Då har jag börjat misslyckas. Eller när vi körde i en cirkel typ nästan... Vi kom men det var inte bilkörningen, det var ju kartrutan liksom. Ja, det är sant. Så ironiskt om vi nu när vi ökar motståndet och så bara tokdör vi det första som händer. Ja, men det spelar ju egentligen ingen bra roll hur pass bra vi är, för att vi är inte sådär jättekoordinerade för tillfället. Nej, det är lite det jag ser risken också. Ni är så strategiska och taktiska av er. Och då? Hallå? Jag tycker att ibland finns det lite koordination och så vidare, men vi har också lite rambos och lite sådana här saker. Så att, och det varierar vem det är. Ja. Men sen, det har ju handlat lite om också att jag har försökt spela på att Dirtman har tappat det. Att han tappar mer och mer kontrollen över sig själv och vad han tror på och sådär. Dirtman är ju faktiskt en teamplayer oavsett det hela, för att han approachar samma mål. Det finns andra som smyger iväg på sina egna små äventyr under tiden. Och... Så att på det sättet så är ju Dirtman... Nej, men ett tag så körde vi det här att Dirtman gav en massa så, men det hämmade spel lite också. Det har varit mycket roligare nu när ni har tagit lite egna initiativ och jag såg som jag snabbt tittade lite på avsnittet du släppte idag där ni sticker iväg och lämnar mig i sticket liksom och gör en egen liten kommando-raid. Ja, men det är jätteroligt liksom när ni börjar. Men det är mycket snack med dem också om Dirtman. Det kommer inte Dirtman tro att vi gjort det. Det är mycket så här pappa-symptom över det hela i gruppen. Då har vi lite spela på sen här liksom. När Wine är liksom bara, vet du vad jag gjorde? Hallå? Nej, det var inte på det liksom. Det är jätteroligt. Försöker få bekräftelse av det. Ja, visst. Vilket avsnitt var det som släpptes? 15 nu, va? Jag tog det innan det avsnittet du är med i. Okay. Ja, det var med Jon. Jon var det. Ja, Jon var det. Oh. Den var rätt rolig. Den kedjerökande ryssen. Ja, svår att pumpa information på.
till slutet, då tror jag det kom fram. Efter några kex. Lite. Men det var nog Jon som mjuknade lite, tror jag. Ryssen var stenhård. Ja, men ändå, ja. Jag vet, hur ska vi runda av det här och hur ska jag klippa ihop någonting av det här? Eller ska vi bara ha det för oss själva? Jag frågar någon kompletterande fråga som sammanställer det som ni pratade om innan. Jag har inga spelare som ställt en fråga nu när de kanske har hört. Nej, de la på allihopa. Jag har en kompletterande feedback, Daniel. Ja. Ibland har det varit lite teknikorienterat på bekostnad av spelledandet. Mm. Jag tror att ibland att du skulle kunna sänka ambitionen med att få tekniken att funka och fokusera på att förmedla till oss spelare vad som gäller ibland. Framförallt i början när vi lärde oss spelet sådär. Men just det här, för de 10 första träffarna var jag lite frustrerad ibland över att vi försökte rollspela och du lyssnade inte på oss. Du hade inte uppfattat... Jag är så disträ också. Det ber mig ursäkt för, men alltså, så när jag läser saker så kan jag inte höra vad ni säger egentligen. Tekniken lite ibland. Och där tror jag ett tips kan vara att vi kanske inte streamar. För att det märker jag blir så att nu är vi inte live så. Det blir ett extra moment. Så om du bara släppte streamingen och bara spelar in oss så du kan lösa det här i efterhand liksom. Hade varit ett önskemål från mig. Eller att man skippar det här inspelningen överhuvudtaget och bara rollspela. Ja, det är vilket som. Jag har ju min känsla. Även om det är kul att se. Det är kul att se sig själv i efterhand. Det är jätteroligt. Vi måste ju ge sambo någonting att titta på också. Ja, min sambo, han följer det här. Jag har koll på vad du gör egentligen. Men det finns ju ingen vinst med att livesända de här träffarna liksom. Nej, men live ökt ner. Det är därför jag egentligen bara kör på Twitch. Det är mer som en backup-inspelning. Ja. Jag bryr mig inte riktigt om live. Det är mer det jobbiga momentet är klippade efteråt. Så det vet ju du själv också. Ja, herregud. Att spela in överhuvudtaget. Men det kan vi ju samarbeta kring. Om du vill ha hjälp med det så kan vi ju ta varandra till avsikt. Jättegärna. Men jag tänker mer i spelledandet, det har jag märkt. Jag är mer van nu att spelleda tillsammans med andra spelledare. Och framförallt avlasta varandra när man kör NPC:er och sånt. Det är därför jag har tagit in NPC:er som spelare också. För då kan man själv fokusera på det mekaniska medan någon faktiskt pratar och berättar om världen. Ja, jag tror att det är en bra idé att ha en spelledare och så är det en hjälpspelledare som också är tekniker liksom. Ja. Hur man lägger upp det, men det kan vi prata om jättemycket. För då skulle man kunna vara mer effektiv och mer rollspelsorienterad. För det är det man siktar på egentligen också. Att det blir mer verktyg eller hjälpmedel mer än... Eller om man tänker sig att du är huvudspelare och så att du tar in någon som är mera teamspelledare som mer jobbar med teamets interna grejer och de här mikrohändelserna och nyanserna liksom. Men att du kör huvudflödet liksom. Det vi pratade om tidigare också med en så pass stor grupp att det är svårt att få till flera diskussioner för att man kan liksom inte småprata. Det skulle kanske också gå att lösa på ett annat sätt då, speciellt om man inte är live. Att man kanske kan dela upp i 2 rum eller vad man ska säga. Ja, det är mycket enklare. Det är en grundgrej för att man kör flera spelledare. Att man kan göra split party mycket enklare. Ja. Men grejen... Fast jag gillar faktiskt att inte köra split. Alltså, för det är först egentligen sen jag började spela online som jag har slutat vara i split party. Alltså, jag tycker om att folk interagerar och jag vet vad de gör men jag får spela att jag inte vet. Jag älskar det. Nej, jag också. Men huvudanledningen till att jag ville ha upp till 5 spelare och man kämpade till att få in så att det blev 5 spelare hela tiden. Till slut. Det var ju att vi hade så mycket drop-offs och folk som hade problem att få tider. Framförallt i slutet här nu. Men i de sista omgångarna ville jag att alla skulle få chans att vara med ändå. Så vi kunde inte ha svinn tyckte inte jag.
eftersom det var ett avslutning de sista gångerna så ville jag att alla skulle delta. Och då blev det ännu svårare att få till gruppen med 5 spelare. Om man kör en ny start eller vidare spelning så kan man ju faktiskt hoppa över, eller man kan fortsätta köra fastän 1 eller 2 är borta. Och 3 spelare. Framförallt om man kör basbyggtanken liksom, för då har man ju verkligen chans att lämna folk. Då är det inte lika viktigt att alla är med varje gång, tänker jag. Nej. Det beror ju på om någon har kontrollbehov eller inte. Ja, men det är deras problem. Så länge ingen inreder mitt rum. Då kan man enklare få mer kontinuitet på det också. Hur tänker ni det? Jag har inte ställt frågan faktiskt. Jag körde ju... Vi kom igång samtidigt av ren slump så började jag spela en sån här mutantkampanj också. Direkt efter första avsnittet här i roll 20. Som jag blev tvungen att hoppa av för att det tog för stort åtagande för mig och viga hela måndagskvällar till det också. Det blir lite överdos av rollspel efter att ha varit i dvala en längre tid. Det märkte jag framförallt att det tog längre tid, det var längre spelpass, så 4-5 timmar och sånt där. Ja, 4 timmar körde vi där, det tycker jag också är för mycket. Jag tror att 3 hade varit lagom. Jag tycker faktiskt att de här 2 timmarna vi har här är nog precis lagom, tror jag, för det här mediet är mycket mer intensivt. Man blir inte avslappnad på samma sätt som vid ett bord. Det blir inte samma dödtid. Jag ska inte säga att det inte blir det ibland, för det blir det. Men dödtiden elimineras rätt mycket. Man försöker vara lite mer effektiv. Ja, har man 3 timmar så kanske det blir att man lojar lite, men på 2 timmar så vet man att men den här... Men jag tror nog jag håller med om att 4 timmar är alldeles mycket, men 3 timmar... Ja, det kanske 3 timmar med en kvarts paus tror jag hade varit lagom. Ja, men vi har ju kört 2,5 timmar ibland för 2 timmar inte riktigt har räckt, så det kan ju vara något mellanting däremellan. Ja, jag kör ju 2 timmar med min andra grupp. Och, du gör det? Ja, och det funkar perfekt ändå. Ja. Framförallt när man klämmer in det på en vardagskväll. Ja, precis. Det är ju mycket knepigare att få upp schema och så vidare, men 2 timmar går ju att hitta en lucka för. Ja, det gör det. Och sedan som man fortsätter att chatta kvar några eller någon behöver springa. Men man kan väl ha ambitionen att sikta på 2 timmars pass, men att alla är beredda på att det kan dra över en halvtimme. Ja, men precis. Ja, men jag tror nog också att det ligger någonstans där, för jag upplever det så mycket mer intensivt att spela online, för att man måste vara självmedveten hela tiden. Nu är det en halvtimme kvar egentligen till vi skulle ha slutat. Får jag vara så ful och bara fråga om vad ni tycker om systemet? Så jag får de svaren. Jag men ändå ska göra en recension av Twilight. Nej, men jag gillar det. Jag tycker för mig var det intuitivt i alla fall. Och ganska lättlärt. Men jag brukar ha rätt lätt för mig att kunna sätta mig in i system. Jag tycker det är lagom pilligt för mig. Gillar det lite grann bokför och sådär, men det ska vara ganska lagom. Så sett. Karaktärsskapandet var ganska snabbt och roligt. Jag gillar det här med att dra lite grann initiativkort och sånt. Ja, det var typ det är snabbt sådär. Det buggar ju lite ibland och vi fastnar ju på de detaljerna, men det kanske mer hade att göra inkorporering Twilight och Foundry. Men både och Foundry och Twilight, vad är dina takeaways, positivt och negativt? Ja, jag gillar att det blir en liten mix emellan dataspel och rollspel-session när man har Foundry. Jag gillar det som ett stöd, och just när man spelar digitalt, när alla inte kan hålla låda, så har man lite annat att fokusera sig på under tiden. Och särskilt chattfunktionen, när vi väl upptäckte den, när vi väl hittade den efter att du hade nämnt den, för det är jättemånga spelningar sedan.
så kunde vi andra sitta och skriva lite i bakgrunden. Lite planer och sånt. Mest bakom Dirtmans rygg, men Ja, det är en massa whispers också, eller? För ibland pratar ni om saker, och ibland visste jag inte om ni hade skrivit någonting i chatten som jag hade missat, eller om ni hade bara whisprat till varandra. Det är intressant. Jag har visprat till spelarna en del saker som händer, som man gör som SL normalt sett. Men jag tyckte det var kul i alla fall. Har spelarna visprat med mellan varandra någonting? Nej, hade jag vetat den funktion att jag hade kunnat göra det, hade jag gjort det. Nej, det var mer att vi var inte riktigt där kameran var vid det tillfället. Ja, just det. Då kunde vi skriva grejer utan att det syntes. Ni missbrukade systemet. Kul. Eller nyttjade systemet. Ja, men det är jättebra. Jag är som sagt också ovan vid att spela med karta i rollspel. Jag har ju bara kört storytelling genom alla år. Så jag är i motsatsen till Viktor. Jag är ju inte sådär regeltung. Jag tycker inte om avancerade regler. Tycker inte om det här med att man ska hålla på och ladda om vapen och hålla koll på antal kulor och grejer. Jag skulle vilja ha mycket mera improviserad strid och så. Så att berättelsen går framåt. Jag tycker att reglerna speciellt när vi har rest. I början var jag frustrerad över det här att det var så regeltungt att bara ta sig från ruta till ruta. Det tog sån tid att resa liksom. Kanske... Fast gör det egentligen? Egentligen så mekaniskt är det inte mer mekaniskt. Hålla tillbaka på de första avsnitten. Det var för att jag läste så mycket regler. Men alltså, jag tänkte egentligen är det inte mycket mer slag än i MUTANT, tänker jag. Det är också väldigt... Jag kan tycka att det är väldigt tråkigt där med. Att man liksom ska slå tärningar för varje ruta man går in i, där man har varit innan och sånt där, och att man måste ha en utkik och man måste, det där är på tok för jag tänker att man lika gärna skulle kunna vi ska till den staden och så gör man en improvisation om hur avancerat det är på väg dit, inte ruta per ruta liksom. Nej, det är för mycket detaljer för mig. Som tar spelet för mig, eller tar rollspelandet. Men det är någonting man kan modda själv. Alltså, man måste ju inte göra det. Man kan ju säga, nej men jag väljer bort det. Men just vissa grejer som där måste man ha med mer för att det är inkopplat till Foundry. Alltså, just när det var de här tekniska buggarna, det var väl där jag kände att det blev trätigt med att sikta och skjuta och göra skada och det liksom aldrig funkade. Det visste ju inte själva det funkade då heller. Nej. Jag tyckte det var till avsnitt 18, eller 19 till och med, vi kom på att man kunde markera någon och applicera skada eller sånt där. Men jag tror, för att repetera det vi sa innan också, jag tror att mycket av det vi har upplevt som negativt med själva spelet har nog varit kopplat till implementationen till Foundry. Det har varit, som jag sa innan, det här med tärningarna, att man inte har kontroll över vad man slår. Man får ingen känsla över vad det är för tärningar man slår. Man ser bara resultatet, det bara rullar förbi liksom. Det kunde visualiseras bättre med färger eller någonting. Att vi inte har känt kontroll över ammunitionen. Vi lyckades inte ladda om och sådär, och då bara fick vi en massa ammo. Så vi har inte varit begränsade av ammunitionen, så det tog också lite av känslan. Så jag tror att mesta av det som jag har haft tyckte var dåligt har varit... Nu låter jag mycket mer negativ än vi gjorde innan när vi pratade om det. Jag är inte negativ, jag tycker att det här är ett intressant spel. Så. Men det har varit kopplat till buggarna i implementationen till Foundry då. Och därför är det svårt för mig att göra en rättvis bedömning på systemet i sig. Ja, jag tror det går ihop lite i Foundry. Ja, jag har ju fuskat lite. Jag har ju böckerna hemma så jag kan sitta och läsa böckerna. Sådär. Men postapokalyps och sånt, världsbilden och så, det vi tog upp innan. Om vi tar bort de ockulta elementen helt och hållet och det här med hexcrawl och
alltså efter kriget. Jag vet inte om spelen måste ta in det också. Varför ta in det? Jag ställer ingen fråga om överhuvudtaget. Funkar det med en videointroduktion eller ska vi köra något annat på det? Ja, det fungerar rätt bra. För det blir inkastade rätt mycket rakt in i världen där. Så. Jag känner inte att jag fick så mycket bakgrund. Nej, ni hade inte så mycket bakgrund. Vi hade spelat in det istället om jag hade gjort om det. Ja, videon var ju välproducerad. Det är ju all eloge som. Men det är ju lite skillnad att titta på en video mot att få en introduktion. Alltså rollspel som medie bygger på att man har en interaktion där man också under tiden kan ställa fördjupande frågor. Jag behöver ställa de här följdfrågorna för att jag ska vara på alerten, för att jag ska lära mig förstå och få inlevelse. Liksom. Det tappar jag ju med en introduktionsvideo. Jag hade nog inte riktigt, trots att jag hade sett den introduktionsvideon 3 gånger, så hade jag inte riktigt pejl på de första 3 avsnitten vad vi egentligen gjorde, varför vi gjorde det, hur världen var. Vilket jag säkert hade haft ifall vi hade spelat det. Mm. Jag vet inte, Victor, du var ju också med från början. Tyckte du att det räckte med video? Ja, för mig, men jag har ju som sagt, jag har ju kikat på både den här utgåvan och äldre utgåvor innan. Mm. Så jag hade ju... Du hade ju läst böckerna också. Det kanske är lite fusk. Det är lite... Ja, okej. Jag hade ju ja. en grundläggande kunskap så att säga. Mm. Ja. Nej, men om jag hade gjort om det hade nog spelat in mer i bakgrunden. Jag kan säga något om systemet. Mm. Jag håller egentligen med föregående talare. Jag tycker att det är ett rätt kompakt och smidigt system. Men jag saknar abstraktionen också. Det känns inte jämnt, utan du har dels spreadsheet-delen och sen så har du en rätt snabbspelad färdighetssystem och så vidare. Så de känns inte riktigt helt matchande på något sätt. Vad menar du med spreadsheet? Hålla reda på hur många kulor, vilken kaliber det finns. Liksom. Bookkeeping. Där kommer du ner i den väldigt detaljrika miljön, och jag tycker att system bör följa det ena eller det andra spåret. Kombon blir jobbig för mig. Ska man ha ett väldigt detaljerat system där man gör skillnad mellan olika typer av ammunition och liknande, så funkar det också, men då behöver det blir missmatch på något sätt. Det känns inte riktigt fullt integrerat. Sen så tycker jag ju att använda Foundry för online-spel är ett väldigt bra sätt att få en övergripande bild. Precis som Frank sa när vi var tysta, att kunna se det på något sätt ifrån första person blir det väl, som man ser från sidan istället, hade kanske varit mer immersivt, för man får en väldigt, väldigt bra bild. Jag känner väl också att systemet inte riktigt belönar koordination, att man samarbetar. Det finns vissa typer av mekaniker med stridsmoral. Men det finns väl inbyggt, eller? Det finns lite. För mitt kommando, jag efterlyste det i början, så jag har jättehögt kommando, kan vi inte få hjälp på det? Men det har vi liksom inte... Nej, det saknas. Vi har inte använt det mekaniskt mycket. Det saknas. Och sen så det här med, vi har glömt bort, och ni har glömt bort, och alla har glömt bort. Ja, men så försökte vi jobba jättemycket med att använda det. Stridsvana och sånt. För att man har bara nytta av moralbonusen där, som är jättehög för er. Om man är i line of sight med en gruppmedlem. Om man inte håller samman så får man inte den bonusen när man blir skjuten på. Det blir ju lite spritt och man kan byta initiativkort. Det finns massa sådana här funktioner som vi egentligen inte använder. Men man blir inte riktigt mekaniskt belönad för att vara en högkoordinerad grupp. På något sätt. Det är lite en sån sak som jag saknar, den här typen av grej. Att samarbeta eller live together. Vad hade du saknat för gruppbonus? Jag vet faktiskt inte hur man ska lösa det, men det känns väldigt mycket som sådana här system, även att det här är väldigt tajt fokuserat på att gruppen måste leva. Om en person, precis som du säger, försvinner någonstans och så vidare, gruppen måste fortsätta, så belönar det inte så mycket gruppen att man agerar och utför mål tillsammans liksom.
Men det ligger väl i basbygget, va? För det gör det i de andra ligaspelen. Det kanske det gör, men jag hade velat se någon liknande röd linje genom hela, att man liksom samarbetar och saker blir bättre på, att man inte springer iväg och leker 4 stycken individer, utan man snarare är ett team. Sedan så kanske teamet kan göra olika saker. Ja, men inte för att överdriva, men man blir väldigt mycket enskilda individer och det finns inte så mycket direkt mekanik som stöder samarbete, utan man är lite små öar, och det skulle jag vilja se mer i den här typen av spel. Ja, jag gillar Foundry. Jag gillar det som ett visuellt hjälpmedel som vi har pratat om innan. Det har ju fått mig själv att börja med det i olika spel. Och jag har inte haft lika stora problem med det här detaljerade systemet som har varit, utan jag håller nog med Victor lite där att det är helt okej. Sen har vi ju haft en del buggar och andra problem, men det är ju liksom, det har lösts lite och det längs med vägen. Och samma sak med det här att vi spenderade väldigt mycket tid på resandet som det upplevdes i början. Det håller jag också med om, men det känns ju som att nu mot slutet så har vi helt enkelt, det har gått fortare, det har gått smidigare. Vi kanske inte har lagt lika mycket fokus på det. Ja, men jag tror att vi utvärderade väl någon gång där, och då sen släppte väl Daniel på rätt mycket av detaljerna. Nej, tvärtom. Vi införde ju mer. Det tillkom regler. Men däremot så lärde vi oss snabbt att man utser en spotter, en driver och en navigatör. Så det är 3 slag som behövs göra. Så kommer man till en ny ruta så slår alla de 3 slagen direkt. Ja, det kanske vi som blir mer effektiva helt enkelt. Ja, vi krockar inte lika ofta. Han blir bättre på att köra. Men sen, alltså, jag tycker det granulära det föder rollspel. När man slår vad som händer med krocken, till föder en hur hanterar man det, och även de här encounters, det står egentligen, man kan dra så många encounters som man känner för. Det finns ju det som Therese säger. Men det finns också en grundmekanik att man drar en counter efter man gjort en paus och så här, efter ett visst antal rutor. Det är ju ändå ett bra hjälpmedel för den spelledaren som känner liksom att det kan vara... Man kan fylla ut med grejer. Ja, precis. Men med det postapokalyptiska, lite vad jag saknar hittills, så det tror jag är ett generellt sätt, för jag har tittat lite på de här encounterna, det är att det är väldigt binärt, det är mycket våld som första enda utväg. Det känns mycket mer att man är en liten grupp, så kan man operera på andra sätt, observera, spionera, sno deras grejer, prata med dem, köpslå och så vidare. För det verkar ju finnas i bassystemet, men det finns lite mer. Men det var det jag var inne också när det gäller att både kopplat till regler som du är inne på nu, men också kopplat till rollspelet. Jag sa ju det när ljudet inte funkar, att jag hade tänkt inledningsvis att det här skulle vara en mycket mörkare kampanj ur psykologisk synpunkt. Eftersom det är efter katastrofen, det är ju en konflikt som ligger ganska nära i tid och rum. Jag tror att vi hade nog hanterat saker på ett helt annat sätt ifall vi hade inte varit så främmande kring mekaniken. Liksom. Om det inte hade varit så mycket barnsjukdomar när vi skulle göra saker och testa saker i början. Liksom. Och om inte Ukraina-konflikten hade blossat upp mitt i, liksom, som också hämmar oss lite. Så. Det var mer en kritik mot systemet. Att det är, i alla fall encounters och så vidare, är väldigt binärt i min uppfattning. Ja, men tror du inte att vi hade gjort det om vi inte hade varit begränsade? Jo då, alltså... Jag tror att vi hade snikat mycket mer och lagt upp planer och grejer ifall vi hade... Jag vill bara kommentera encounterna. För dels så inser jag har lärt mig en hel del spelets gång här, att det är mer fläsk på encounterna som man kan bygga på. Det är egentligen bara skal. Det finns mycket som jag själv hade kunnat bygga vidare på mycket mer. Det är egentligen bara ett frö till delmoment, som att det kommer handelsmän och grejer. Och som det här huset som ni stötte på, det är egentligen ett encounter med familjen som har tagit livet av sig. Det är jättebra grund för att bygga vidare till ett rollspel. Men sen tillkommer det helt andra typer av encounters i expansionen som jag har fått smygtitta på, som är mer metaplotts indelade, så att de leder in till huvudplotterna.
då är det inte bara enstaka grejer utan de binder samman också. Så det hade varit intressant att testa på hur de... Ja, precis. Nej, men det finns ju framförallt det finns ju så många olika sätt som man kan hantera det för att undvika att allting ska bli dacka. Ja, men alltså precis, ja. Men jag tror inte det är majoriteten som är dacka ens. Nej, men jag tror att Andreas har ett annat intryck än vi som har spelat hela vägen. För att de sista, sen du har kommit med så har vi haft väldigt mycket encounters. Ja, det har vi. Ja. Ganska mycket pang på. Tidigare så hade vi, och det har ju inte med att du har varit med på något sätt, utan det har ju varit att vi har varit där ett blott. Du kom in rätt sent när det började bli upplösning. Jag tror att vi alla trodde att vi skulle komma till sista episoden liksom ganska snart. Vi har nog inte alls haft så mycket dacka. Vi har smugit runt och plockat blåbär liksom. Frusit under granar, det är väldigt mycket. Nej, men olika sätt att hantera det, för att när man tittar på färdighetssystemet så är det ju ändå 3 färdigheter som är stridsrelaterade utav 12, vilket är en rätt bra distribution för de flesta rollspelare brukar vara. Ja, visst. Och det finns egentligen jättemycket olika sätt att hantera situationer. Många encounter har vi bara lagt i backen och kört en annan väg. Ja, eller snackat oss ur liksom och förhandlat oss ur och sådär. Så att Nej, men jag har ju bara läst encounterkorten egentligen och det jag har upplevt här att det är liksom väldigt binärt i systemet. Sen så system och verklighet är ju oftast två. Sen handlar det lite om hur man använder encounterkort som spelare. En del tar ju fram encounterkortet och visar att liksom, nu ska ni uppleva det här, liksom, nu ska ni ha en encounter. Medan om man beskriver situationen då har vi chans att rollspela kring det. Och det har vi ju gjort, tycker jag. Ja. Precis. Och det finns ju andra aspekter av postapokalypsen som vi hade kunnat uppleva om vi inte hade haft så mycket gear. Ja. Absolut. Men där har gear-hårdanget är ju lite... Men det är återigen det vi pratade om innan också, att vi har ju mer gear än vad vi egentligen skulle haft. Eftersom tekniken strular för oss i början. Vi tog sån tid innan vi fick det att funka. Men en grej som jag skulle ge som input också till dig, Daniel, det är det här med karthanteringen. Alltså de olika scenerna som du har förberett. Ibland så har det varit så där att vi har hamnat i en scen som vi nog har känt att vi har kunnat undvika. Eller alltså rollspelsmässigt skulle vi kunna undvika det. Men vi har hamnat inne på flygbasen, inne i byn, inne där innan vi liksom har bestämt oss för att komma dit liksom. Där den friheten har saknat lite ibland, så bara, shit, nu blev det konflikt liksom. Och det tror jag har varit med nu under de avsnitten Carl har varit med. Att vi har liksom hamnat från askan in i elden liksom. Däremot måste jag säga på samma plan att det är ju väldigt väl förberett du har gjort, Daniel. Ja, det märks att du har gjort jättearbete, för det är ju precis som säger, teknik tar upp. Hade du inte förberett det så hade det varit ett helt spelpass. Och risken om man går på min linje, det är ju att vi hade undvikit allt jobb du hade lagt fram. Jag kan ju respektera att du stoppar in oss senare du har lagt energi på. Sen har de här encounter-kartorna har ju funkat bra. Ja, verkligen. Det enda som sagt det här med vyn, att man har sett hela kartan över ett område som man egentligen inte borde se. Så att, jag tror att kan man hitta kartor som är ur isometriskt perspektiv så tror jag det kan höja spelglädjen en hel del. Ja, för att ni pratade ju om att ni inte såg så mycket från början. Ja, men det var ett skuggorna det sabbade ju. Det är helt svarta. Det blev jättekonstigt. Man såg inte handen framför näsan liksom. Det är inför den nya 10 också. Detta halvsynen bakom saker. Det är efterfrågat. Det jag kunde störa mig mest på var skuggningen över husen. Ja, liksom, men jag håller med. Det ser man inte taken, men ja. Och att när man gick in i byggnader så var det liksom... Det går att bygga, men det är jättekrångligt att bygga flera plan på ett hus. Men det går också att förbereda. Egentligen. Ja, du får hitta en teknisk producent. Ja. Det går ju att sätta sig in i. Det är mer
att man vill dela på sig själv när man har 5 spelare. Det är ju när man spelar så här tekniskt orienterat som man börjar förstå. För tidigare har jag haft lite förakt för spelledare som har liksom tagit betalt för sina sessioner. Men när det är så här mycket arbete bakom, både före, under och efter, då skulle jag lätt kunna betala några spänn för att spela rollspel. Har du förakt för folk? Ja, okej. Jag tänkte, om det är någonting som jag är beredd att betala för. 150 spänn för bio som är då massproducerad och inte dialog. Ja, men jag har nog alltid tyckt att rollspel ska vara roligt och ska vara en hobby liksom så. Sedan vi har börjat spela online så har jag, jag tror det är kopplat också till det här kartandet liksom. Tidigare så har jag nog aldrig varit med i sammanhang där man har lagt ner så mycket energi, utan någon har läst ett scenario och sen har man spelat det liksom. Nu är det ju massor förarbete. Och det är väl det den här amerikanska skolan där man faktiskt har haft folk som har tagit betalt för att spela rollspel med sina medspelare. De har ju haft det här arbetet också, fast de har gjort det i verkliga världen liksom. Fysiskt. Och den insikten har inte jag haft innan. Att de har lagt det så otroligt mycket energi liksom. Bakgrundsarbete. Det är snällt, men ja, jag tror nog det är mycket mer jobb i själva plottandet oftast det skriver. Ja, det ser vi där. För de som är korsfarare, det var ju den som var fortfarande mest imponerad av i inlevelsemässigt. Den som nu var en NPC i Frank. Du menar livet? Ja, korsfararna, ja. Ja. För att jag vet inte vad menat, det var så flerbottnat från början och inlevelsefullt. Det var ju flera dagar. Jo då, det var det. Men de jobbade ju heltid med det. De fick ju betalt för att skriva livet liksom. Ja, det märktes. Det blev bra. Men ja. Just den Andreas nämnde med färdigheten vill jag bara ändå lägga in. När det är sånt här, det känns som det här är ett rollspel som liksom lite regel och detaljstyrt med vapen, ammunition och utrustning och så vidare för att kunna göra en stridsscen ordentligt. Eller åtminstone så vill man ha de här termerna. Men att jag gillar att just färdigheten är ganska enkla. Att man kör inte, liksom grottar inte ner sig och delar upp varenda färdighet som existerar, 100 färdigheter eller något, utan det är liksom mycket som ryms där. Jag vill ändå bara... Sa du inte tvärtom när ljudet var på, eller inte var på? Nej, hon sa det innan också. Men frågan är om det kom med på inspelningen eller inte innan. Jag gillar ju det att det ändå är mer färdigheter här än i de övriga fria ligan. Är det? Ja, de övriga är 3 per grundegenskap. Här är väl 4 per. Nej, 3 per grundegenskap. Det var att det är 4 grundegenskaper. Så det blir en mer kanske. Kanske därför det känns som att... Är det 4 på de andra med? För det är 3 per grundegenskap, är det? Ja, det är 3 per grundegenskap. Men specialiteterna lägger ju till väldigt mycket med att man får fusk på varje färdighet. Eller har den kunnat utveckla? Ja, men det har ju de andra med i form av gåvor och mutationer och vad det är de kallar det. Ja, okej. Ja, det kanske är samma djup. Men jag fick för mig att det var mera färdigheter i detta. Att det var ytterligare en färdighet per... Ja, men det kanske bara det är för att grundegenskapen står med. Jo, 4. Nej, grundegenskapen är... Nej, det är grundegenskap som står där. Det är ingen... Du blir lite lurad. Du blir lurad där och säljsnacket funkar. Så, det är mer här. De har lurat mig visuellt. Ja. Om ni tar upp era karaktärsmål kan ni skriva er ålder där nu. Jo. Ja, ser det. Men fråga praktiskt nu då. Ska det vara fysiska åldern eller hur vi åldrats med genom att umgås med de här kaospiloterna? Ska vi testa att köra på torsdag då eller? Ja, men den dagen på torsdagar funkar för mig. Då lägger jag inte upp, för det var nog mer strul med Doodle än vad det var värt. Ja, Doodle är helt värdelöst. Jag tror att det är lättare för mig bara köra den dagen. Att hålla en dag
i veckan. Ja. För att Och jag tänker också, speciellt man inte så... om du gör en kampanj som gör att vi kan hoppa över om man bara åker med i Precis. Ja. Kan man inte så är det bara att köra vidare ändå. Yes. Skulle vi börja på ny kula då, eller fortsätter vi med? Jag är inte så förtjust i att man bestämmer att det ska bli hårdare motstånd. Och, alltså för det blir ju på något sätt, ja men krystad, ni kommer ändå dö snart så ni kan bete er hur som helst. Liksom. Det känns inte bra. Utan antingen så kör vi vidare på samma stil som nu, eller så vill jag börja om på ny kula. Liksom. Det finns ett mellanting där. Det är att jag nerfar utrustningen. Och så kör vi ändå by the book. Det har varit lite snäll i reglerna märkt. Vilket som fungerar för mig. Börja på ny kula kan vara intressant också för man får ett annat perspektiv. Men sedan så har ju folk blivit attachade mot sina karaktärer på ett annat sätt. Ja, det känns ju så. Alltså jag tycker ju om det spelet vi har så. Ja. Det är för att vi är för storytelling. Ja, just det. Ja, men det är bara du. Att vi gör en liten kavling av utrustningen så att det inte blir... Det behöver inte vara ett berg med utrustning. Nej, men wipa bilen och så har vi det vi har på oss. Det är väl enkelt. Vänta, vi ska plundra bilen. Och antingen har hunden wipat eller så sätter du in en markör för hunden. Ja, vi måste ha en markör för hunden. Vad bra. Ja. Vem är det som är hundägaren eller hundledaren? Alla. Hunden äger sig själv. Jag vet inte ens hur hunden ser ut. Det här är delat ansvar. Vi har fått se hunden. Det är som din hund fast lite kortare. Vem? Jag har ingen hund, jag har en katt. Den ni hade. Vem är ni? Det ser ut som er byröke. Våran gamla Ronny. Ja. Visst gjorde det? Ja, lite. Men delat ansvar är ju inget ansvar så det är bättre att någon tar på sig jycken och jag vet inte, sätter upp en post-it så här på skärmen. Ja, det känns som man har tagit hand om den med. Jag försökte bonda lite med den men den bondade aldrig tillbaka så att jag gav över den till Weiner och hon glömde den. Inte så bra vid husdjur. Han hade ihjäl den med alla din asken. Har spenderat mycket tid, djur inte tillåtet. Med tanke på hur mycket choklad du har i din ryggsäck och hundar älskar choklad men dör av det. Så är det ju rätt liten chans att den där hunden lever idag. Ja, det var precis min tanke. Jag tål inte hundar choklad. Nej. Man ska till och med vara försiktig. Så, ja, den ser faktiskt ut som våran gamla Ronny. Alla spelare, visa spelare. Ja. Ja, nu visste jag ju direkt mitt spelledarvy också. Ja. Jag har inte sett innan. Men det gillar, det är nya grejer här som är riktigt bra. Som jag vill ändå vilja testa i utförandet. För att de har infört kapitel här som ni kan se. Och en mycket bättre editor som man kan redigera samtidigt på grejer. Sådana små saker som är kapitel intressant. Till, alltså... Och du ser på streamen här. Plottmässigt, ja jag ser. På dokument är indelat i kapitel. Så man kan navigera mycket smidigare. Men ja. Interesting. Ja, men då testar vi det. Vi ser. Men det är ju helt klart en setting och ett spel som är roligt att spela i. Och det kan bli spännande liksom med lite halvny omstart nu då och spela när vi känner till hur det funkar faktiskt. Det var att jag har haft lite knutar själv i magen mellanåt med kriget så att jag vet inte, man ska balansera lite med så att det inte blir för mycket i den riktningen. Alltså om du tycker det kan ju vara snarare att armén har luckrats upp mycket mer. Så att det behöver liksom inte vara ryssar som vi möter på. Ja. Men då kan det vara att vi möter på renegade britter eller kanadensare eller fransare. Värstval är värderat Sverige.
Ja, det är väldigt mycket. Men jag tyckte det var rätt roligt också för du körde ju lite sådär Wasteland-stuket. Så men nu satt det var väl någon nasseflagga över någon bensinmack. Ja, just det. Det skulle ju mycket väl kunna vara så att om det går en tid att det liksom bildas små egna republiker i det som det är ju det. Båda nationerna lämnar. Liksom. Fast på ytan. Ja, det är så spesat faktiskt. Att man kan köra mer på det. Jag har ju varit lite mer fokuserad på min egen plott. Men man kan hämta mer från boken. Lämna nu. Ja. Men då säger vi torsdag. Yes. Ja, det låter bra. Torsdagen är spikat. Är alltid framåt. Same bat time, same bat channel. Du vet att jag kommer, om jag dör med Jay så kommer jag komma tillbaka med exakt samma stats och heta mitten på Candy. Finer. Nej. Jane Junior. Ja, Jane Senior. Det ligger sitta mot Winer. Nej. Superior.